Hej, det är jag som heter Håkan Sundliden och jag har tagit initiativ till den här videobibelskolan. Digital sådan dessutom. Och i det här första klippet så tänkte jag berätta kort om bakgrunden till det judiska folket. Det judiska folkets historia, det börjar med Abraham som föddes och växte upp i staden Ur som ligger i Mesopotamien. Förmodligen på 1800-talet före Kristus. Han var hebré. Och hebréerna var ett semitiskt folk. Abraham, han kom att bli stamfader till Israel som egentligen blev ett folk först då Moses förde folket ut ur Egypten. Men då är vi på 1400-talet före Kristus, så långt har vi inte kommit ännu. Och det folk som bosatte sig i Kanaans land, som sedan blev Israel, det folket kallas då för israeliter. Så först är det hebreer och sedan blir det israeliter. Benämningen judar kommer först senare på kanske 500-talet före Kristus. Så där är vi inte ännu, men det får vi återkomma till lite senare. Men först vill jag säga någonting om den här halvmånen. Och då får vi ge oss på geografi och gå ännu längre tillbaka i historien. Du ska få en karta här. Där ser du halvmånen. Och då ser du att den börjar, om vi tar längst till höger där, i Irak och Iran som det heter nu, där finns det två stora floder som heter Eufrates och Tigris. Och så går den här, det är orange färg, det går upp emot Syrien och så går den ner genom Israel och ner mot Egypten. På den här bilden så går det ju inte ända ner till Egypten, men jag skulle vilja att den där bilden hade dragit sig ända ner till floden Nilen i Egypten. För det är just det som kännetecknar den här bördiga halvmånen, att här finns det sötvatten. Eufrat, Tigris, Genesarets sjö, floden Jordan och sen ner till Nilen. Och det gör att i det här området så är det ju sällan svält eller hungersnöd, för här finns ju alltid tillgång till sötvatten. Landet Mesopotamien betyder landet mellan de två floderna, och det är alltså mellan de två floderna Eufrat och Tigris. Och då är vi tillbaka ungefär 3000 före Kristus. Forskarna, de brukar låta historien, den moderna historien, börja ungefär 3000 före Kristus. Därför att då började man utveckla ett skriftspråk. Och det betraktas då som civilisationens vagga. För övrigt, civilisationens vagga där i Mesopotamien, där ligger också Eden, det som vi läser om, paradiset med Adam och Eva, det skulle ha legat i Mesopotamien. Där har man grävt fram redskap som de använde, som är kanske från 6-7 000 år före Kristus. Det folk som bodde i Mesopotamien 3000 före Kristus, de kallas för sumerer. Och det är hos dem som man har hittat den första litteraturen. Jag ska säga det innan vi fortsätter där, att samtidigt nere i Egypten så växte den egyptiska kulturen fram. Och det är rätt imponerande att tänka på de här stora pyramiderna som vi har i Egypten. De är byggda vid den här tiden, det är kanske runt 2500 före Kristus. Där har man grävt fram vaser och tegelstenar, ja de kanske också, och ädelstenar. Och andra föremål som tyder på en ganska utvecklad kultur. Så både den babyloniska eller den mesopotamiska, sumeriska kulturen och den egyptiska kulturen är på plats långt innan Abraham ens är född. Om du går tillbaka nu till Mesopotamien, där fanns en stad som hette Ur. Och man har lärt känna den staden genom utgrävningar. Bland annat så har man funnit likkistor i trä. Och de där likkistorna innehåller mat och dryck och vapen och halsband och så vidare. Därför att man trodde uppenbarligen på de dödas uppståndelse. Det fanns en kung som hette Abargis. Och i hans stora gravrum, för han låg inte i någon liten kista utan han låg i ett stort gravrum. Där har man hittat kläder, vagnar och till och med liken efter, eller skeletten efter ungefär 120 stycken tjänare som förmodligen hade avrättats därför att de skulle följa med kungen ner i dödsriket och de skulle kunna betjäna honom då också efter livet efter detta. Dessa sumerer,
De följdes av ett semitiskt folk som heter akkader. Efter en stad som heter Akkad som ligger norr om Ur, också i tvåflodslandet men lite längre västerut. Och det folket tog sedan över Mesopotamien och Babylonien, som ligger alltså väster om de här två floderna. Och efter dem så kom ett annat semitiskt folk som kallas för amoriter. Och det ledde till att praktiskt taget hela området, Mesopotamien, Babylonien och ner till Kanaan, beboddes av amoriter. De mest kända skriftfynden från den här tiden, de kallas för Nusutavlorna i Mesopotamien och Amarna-breven nere i Egypten. Och det är alltså den här relativt utvecklade kulturen som Abraham föds i. Nu finns det olika uppgifter om när Abraham föddes. Några daterade till 2000 före Kristus. Jag sa 1800 före Kristus. Ytterligare några så skulle kanske gå ännu längre ner till, eller upp hur man nu ser det, till 1400-talet före Kristus. Jag brukar ange 1800-talet. Där föddes alltså Abraham i Ur. Och så läser jag då i Första Moseboks 11 kapitel att Abraham drog ut från det kaldeiska Ur för att bege sig till Kanaans land. Men när de är på väg dit så stannar han i en stad som heter Haran och så bosätter han sig där. Haran ligger lite längre norrut vid en utav Eufrats bifloder. Och det är när han är där som Herren talar till honom och säger, och nu läser jag innantill i Första Moseboks 12 kapitel, de första verserna. Herren sa till Abraham: Gå ut från ditt land och din släkt och din fars hus och bege dig till det land som jag ska visa dig. Där ska jag göra dig till ett stort folk. Jag ska välsigna dig och göra ditt land stort och du ska bli en välsignelse. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. Och i dig ska jordens alla släkter bli välsignade. Så börjar alltså berättelsen om semiten Abraham, en hebré, som blir stamfader till det gamla Israel. Men berättelsen om Guds agerande i historien börjar redan med jordens skapelse. Det ska jag ta upp i nästa klipp. Tack för att du lyssnade så här långt och välkommen igen.